Ja, PO, det blev förlust mot IFK Värnamo. Det var en svag första halvlek. Hur analyserar du den? Ja, den var seg. Svag prestationsmässigt, och det var väl egentligen inte kanske förrän i slutet där som vi fick lite extra tändvätska när Tommy gjorde sin straffräddning. Det är saker och sådana som är utöver det vanliga som kan tända ett lag i den situationen. Men nej, det såg ut som att vi inte var riktigt återhämtade och hade inte fart på grejerna, och frenesin och intensitet i våra aktioner lyste med sin frånvaro. Så att, nej, inte nöjda med första halvlek, långt ifrån. Men som sagt, lite grann kändes det ändå som att vi skulle växa in i det på slutet och den halvleken och göra en bättre andra halvlek. Och det gjorde vi i sig också. Men summa summarum så lite grann så här. Viktiga investeringar för framtiden. Vi fick en fysisk belastning på Bragi och på Chipsa där på inomhittfältet som vi kommer ha nytta av längre fram när vi ska ha spelare i full form och ska vara disponibla för nya insatser. Så det var viktigt för dem. Det var också viktigt igen för de unga då, Simon, Brian, Skelkim, att de fick spela. Och tyvärr är det ju det som vi får ta med oss i denna matchen. Jag hade ju hellre tagit med mig poäng plus lite läxor. Men som det blev nu så är det väl mest dit mina tankar går. Att vi en viktig match för framtiden, men jag hade gärna velat ha lite mer nutid i det hela också. Vad säger du om målet? Innan matchen hade du ju tryckt på just Per Cederqvist att vi skulle akta oss från honom. Ja, men alltså det är som vanligt. Vi försöker berätta vad vi kan förvänta oss. Och sen är det så att han är en duktig spelare och det är ett moment som de är bra på. Och bara för att vi vet om att saker och ting ska hända så betyder inte det att det aldrig kommer att hända. Så att det man kan ta med sig därifrån, det är ju lite grann, jag vill inte det ska låta som någon ursäkt, men vi har en del nya spelare. Och hur vi försvarar oss på de här situationerna i första halvlek respektive i andra halvlek, så fick vi i alla fall ta ett steg mot en bättre struktur. Det var lite grann efter eget huvud i första halvlek. Och då blir det svårt när det blir en mix av halva laget kör ena sättet och halva laget kör det andra. Så att det var inte speciellt lyckat. Men igen, för framtiden viktigt. Han hade ju gärna fått missa den här jävla nicken så vi hade kunnat klara ett resultat. Men att den situationen uppstår på det sättet, ja, det finns inget bättre för oss än att visa de här bilderna och prata om det för att vi ska göra det bättre nästa gång. Tack för det. Tack.